är din lilla fot, av talleträ är ditt lilla knä, av tre armarna båda. Ditt hår är risigt men mjukt ändå, och i dina ögon de sömniga små, det sitter två tårar av koda. Det var en vacker söndagsmorgon i mars månad. Hemma hos familjen Hedenberg satt man just vid frukostbordet. Där satt pappa Ruben, som för korthetens skull mest kallades pappa Ben. Och så var det mamma Botilda, som pappa ibland kallade Knotilda. Eller rätt och slett Knota, när hon knotade som värst över för lite hushållspengar. Och så var det pojken Sten och hans syster Lisa, som kallades Flitiga Lisa, eller kort och gott Flisa. Och så hade de en hund som såg ut som en rufsig urhund och hette Rax. Marssolen sken in genom fönstret. Det verkade varmt och härligt ute. Idag gör vi en utflykt, tycker jag, sa pappa Ben. En biltur, jätteskönt, ropade Sten. Nej, vi låter bilen stå och tar bussen en mil utanför stan. Och sen vet jag en fin promenadväg, sa pappa Ben.